och så stället så har du öl. Vet ni vad 5 öl kostar? 100 kronor. Så allt jag har när jag går ut från systemet är ju ett kvitto och en kasse med öl då, va? Har du eget företag? Det har du inte, då kan du inte vara det. Det är synd om Mats. Okej. Nej, men jag har tränat på det här förvandlaren en 100-lapp till en 500-lapp. Och jag har kommit till sidan 3. På sidan 4 så står det hur man gör. Så att nästa gång vi träffas, Kimme, om 20 år eller något, så kanske jag lyckas förvandla den här 100-lappen. Ja, det låter bra. Det låter bra.